Tack Harald och tack ni alla som har kommit hit för att vara med om den här releasen. Det är väldigt spännande för mig, är klart. Och du tog upp frågan, vad är det som jag ville säga med den här boken? Och det är många saker, är klart, men kanske den viktigaste för mig har varit att jag kommer att se vilken är de underliggande berättelserna i hans egen berättelse. Och när han själv ska försöka skriva sin självbiografi, det gör han ju i korta små anteckningar. Men det är väldigt ytligt och det blir, som du säger, på slutet allt mer svartvitt. Och till slut bara en rasande hatuppgörelse med mamma. Och där tycker jag då alltså att för mig är det viktiga varit att jag har sett att från början har han en helt annan sätt att berätta om sitt liv. Och sitt smärtfyllda liv. Och det är i sin diktning. Alltså att diktningen är ungefär som drömmar. Ett sannare uttryck för vad som rör sig inom honom. Och vad som är hans djupare problematik. Så att diktningen är hans självbiografi. Och det är så väsentligt, tror jag, att se att där finns det också. De existentiella problem som han lyfter fram där. Är mycket naknare och öppnare och än det som han då har i sina självbiografiska anteckningar. Och han försökte ju, han hade en dröm att skriva sin egen självbiografi. Och mot slutet så säger han att jag får nog tänka om här. Mamma kanske inte var den demon som hon var och pappa kanske inte var så bussig som jag alltid tyckte och så vidare. Så att han kom till en scen positionsförändring, men så dog han, så att han kom inte längre. Men jag tycker ju att han ändå beskrev det väldigt bra på många sätt i den tidiga diktningen speciellt. Och vad han kom fram till också, som jag tycker är en sån här, för mig jag skriver på slutet här boken, att den här tolkningen som jag då gör utav att kärleken som nu får blomma i divantrilogin, i berättelsen om den fantastiska kärleken som han har till Fatme, till kvinnan och som är, och till dottern, till modern. Han vet inte vem han är som han älskar, men det är ett kvinnliga väsen. Och där det är hela tiden någon slags frånvaro. Det är för sent. Man kan tänka sig att han sitter hemma i sitt hus då på 60-talet och är ganska försvagad, mycket av alkoholen, det tror jag faktiskt, och hans sexualitet är huvudsakligen i hans själsliv. Sexualiteten är ju så otroligt viktig för honom under hela livet, men den är huvudsakligen i fantasivärlden, och det är det som han beskriver också i divantrilogin, att den fabulösa kärleksnatt som han upplever, plötsligt är den borta, finns den inte längre. Och det här är alltså någonting som sker i fantasin. Och då så frågar jag då om han skulle ha gett acceptans till den här tolkningen av hans livs tidiga och sena förutsättningar som jag gör då. Men jag menar att hans problem, det är att mamman inte klarar det här när pappan blir så vansinnig som han blir. Pappan dör ju när Gunnar Eklöf är 8 år gammal och han har då varit otroligt psykotisk och rasande, haft utbrott och manisk på olika sätt också, så att han har fått föras till sinnessjukhus gång på gång flera gånger om, och att då där blir då Gunnar Eklöf vittne till redan från 5-årsåldern och framåt. Och då för att rädda honom undan det här så får han då komma till olika hem hos goda vänner, hos, framförallt hos mormor och moster och även barnflickan Ester som är hans det som han bevarar i sin kärlek.
Och att det här är det som har gjorts om för honom då, att han är bortlämnad, att mamma inte alls ville ha någon kvar. Men jag menar, det finns mycket som tyder på när man ser historien här, att mamma inte klarade det här. Det var en sån fruktansvärt svår sak. Hon var helt oerfaren vad det här med psykisk sjukdom är för någonting. Hon var den enda som visste om att maken var svårt syfilissjuk. Hon kunde inte berätta den utåt för det var sån skam. Och systern visste om det också, mammans syster. Men för övrigt så var det ingen. Och naturligtvis fick inte Gunnar veta någonting heller. Utan han bara kunde se hur mamman och pappan kunde slåss på kvällarna när han ville komma in i hennes sovrum, och hon vägrade detta. Han kände att mamma var en väldigt elak människa här, och han solidariserade sig mycket starkt med pappa, som blev allt mera som en lallande person som inte kunde egentligen relatera på något sätt. Och där byggde han upp en bild av sin skuld som drev honom hela livet. Att han ändå var den som kom tillbaka till mamman, och mamman och han fick återförenas under några år. Och sen så kommer en ny man och tar över mamma, och så blir han rasande så småningom på mamma för att hon släppte in den här nya mannen. Då var ju Gunnar ändå 19 år ungefär, tror jag var, när han fick lämna hemmet och hade en avsevärd förmögenhet på fickan också. Så att det var inte så konstigt om föräldrarna, den nya styrpappan och mamman, ville att han skulle hitta någon annanstans att bo, därför att Gunnar var ganska besvärlig mot dem här också. Men då, detta blev en bild hos Gunnar hur han är utkastad hemifrån, och att mamman sviker honom även där. Det är sin ålder när man normalt alltså flyttar hemifrån. Men vad han har gjort nu i sin diktning, det är att han har skapat sig någon slags tillgång till myten om sin skuld. Sin neurotiska, sin barnsliga skuld till pappa, där han liksom inbillar sig att det är han som på något sätt är ansvarig för det hela, och att pappan vill hämnas på honom och sådant som ju finns i en hel del i den tidiga litteraturen som han producerar då. Och att han är delaktig på något sätt i det här. Och att han ser att det här är en myt som han har haft som en nödvändighet för att få någon sorts mening i vad som har skett, som han inte kunde begripa. Och att den ändå är en chimär. Va? Och då har jag en kort citat från Sagan om Fatme. Bara några rader där. Men månen kommer med sin borste och sin spann av slammad kalk och målar över med lånat ljus något som aldrig varit. Alltså, det är han ser att det här faktiskt aldrig varit, och att hela berättelsen kan han få starta på nytt, och och den bejakade kärleksupplevelser som han nu har, att det kan få komma till uttryck igen. Ja, och sen ordet kompost. Jag hade lite fight med mitt förlag där de tycker det här är ett fult ord att ha kompost i titeln. Och jag vill nog hävda att varför jag har det är därför att jag tycker att man har någon sorts linjär föreställning om sådan barndom, då måste det bli sådana effekter. Man börjar och ska liksom bekräfta vad som sker senare, så hittar man det barndomstrauma som passar in och så vidare. Och att det kan bli ett risk att man i en populär användning av psykoanalysen kan få den här linjära tolkningen. Och jag menar att det är viktigt att mycket mer cirkulär synsätt som vi måste ha, att det här samverkar fram och tillbaka, och det är inte bara det är en social situation och det är allt möjligt annat. Det är gifter som man får, till exempel alkoholen, och det är annat som ger den här komposten. Så att det är ett mindre säkert
sätt att beskriva vad är det som gör vad, vad är det som ger vad i Ekelövs liv egentligen. Det lät lite tvärsäkert tyckte jag när du sa det här, att jag säger så här var det och så här var det inte. Ja. Men jag känner inte riktigt så. Men det kanske, när man läser det kanske det blir så, ja. Ja, det är också svårt att få med alla reservationer när man pratar om någonting. Det är oftast lite lättare i skrift. Jo. Och att alkoholen, den som utvecklade en alkoholberoende, visst hade Ekelöf en stark skygghet och blyghet och sådant. Det hade han verkligen. Men alkoholen gjorde det värre. Och sen blir detta en sjukdom i sig. Och som han då säger att det här är min barndom som har gjort att jag mår så dåligt som jag mår. Nu måste jag ha mer alkohol för att klara detta. Och det är ett ganska vanligt resonemang som jag har velat ta upp där. Jag blir naturligtvis nyfiken på jag som har läst boken, det kanske inte har, men jag blir nyfiken på processen att skriva och skriva en sån här bok. Hur har du liksom låst upp det hela och hur har det gått till liksom för dig? Var började du någonstans? Ja, det började faktiskt när jag fick frågan om jag ville skriva ett efterord till divantrilogin som Lena Kronqvist hade illustrerat. Varje dikt i divantrilogin är ett högt uppdrivet tempo på ett oerhört, en oerhört intensitet, och det är uppslagsbilder i en just en Lena Kronqvist bild också. Och då fick jag flera år på mig att skriva det efterordet av olika skäl, så att jag fick då börja att läsa Ekelöf på allvar, och jag blev så oerhört fascinerad för att jag har hållit Ekelöf lite grann åt sidan tidigare och varit mer, läst mer annan lyrik, andra författare. Vad beror det på? Varför har du liksom hoppat över Ekelöf? Ja, alltså, jag kan säga så här att Ekelöf var min brors diktare. Och jag tyckte att det var hans avdelning, så att säga. Och det, i och med att jag undan för undan tog till mig mycket av hans intressen också, så tyckte jag att då kunde jag ta till mig Ekelöf också. Så att det här passade rätt så bra för mig. Och dessutom att jag, alltså att komma in i, jag har tidigare sysslat med diktare som var på gränsen till modernismen. Men att få syssla med modernismen på det här sättet var så oändligt fascinerande, tyckte jag. Och se, och provocerande också. Jag tyckte det var svårt att förstå många Ekelöf-dikter. Fortfarande så finns det de som jag inte tycker jag begriper. Men med många omläsningar så fungerade det, tycker jag. Och sen är klart också, jag kände de psykologiska tolkningarna, framförallt Sommars tolkning, som jag opponerade mot väldigt mycket. Och den fullständiga, tycker jag, en brist på förståelse för den kvinnosituationen då på 10-talet, 00-talet. Vad som händer med en kvinna som råkar ut för en sån här sak och bara direkt tolkar om det här till hennes ondsinthet eller hennes slapphet eller hennes ointresse för barnet och så vidare. När man kan förstå att hon desperat söker olika sätt att frälsa Gunnar ifrån kontakten med den väldigt galna pappan, som hon lyckas med det till stor utsträckning också. Men sen är mamman kanske en relativt fantasilös person också, så att det ska inte blåsas upp till att hon ska vara så fantastiskt bra för det. Men han har själv också en ganska, kallad för en sentimental bild av sin pappa då, den stackars lallande dåren som han liksom inte tar in i sig som en levande person då, som han förstår vad som händer med pappan, att en människa som bryts ner totalt undan för undan. Han fortsatte att vara intresserad av olika typer av sinnes, alltså psykiska sjukdomar och sådär under sitt liv. Han skrev om schizofren konst bland annat och var mycket fascinerad av Josefsson och Hill och så vidare. Finns det någon koppling där till ja, hans? Och kopplingen tycker jag också i hans syn på modernismen. Alltså därför att när modernismen kommer så plötsligt så börjar man kunna förstå psykiskt sjukas konst på ett nytt sätt. Och man ser inte att det här är det som ser lite fult ut plötsligt när Josefsson eller Hill
tecknar efter att de har blivit sjuka, så tycker man att det var 17 och det här var nedbrutet och var mycket vackrare, snyggare innan. Så plötsligt kan man se att det här ändå har en helt ny skönhet genom att den går bakom sedvanliga kategorier för vad som är vackert och fult och så vidare, och att det lyfter fram helt nya saker. Det tycker jag, jag tror att Ekelöf var väldigt fascinerad av att att Hill var en sån fantastisk tecknare och att även Josefsson var det. Och, men det är den, så att säga, den allmänna modernistiska uppfattningen av, men jag tänkte om du har hittat någon indikation på att det finns en mer direkt biografisk koppling till hans intresse för det här. Ja, alltså det kom en stor Hill-utställning på början av 30-talet som egentligen var den som var genombrottet för Hill som Hills sjukdomskonst. Och den såg säkert Ekelöf, han har inte skrivit någonting om den, men han har skrivit små böcker om Hill som är väldigt initierade. Och jag tror att det är klart att han har paralleller till sin pappa där. Och, men han, det som man inte ser skillnaden mellan Hills schizofrena sjukdomsbild och pappans mera organiska svåra psykos, så att säga. Men och det är ju så nödvändigt heller att han gör det, utan det här var alltså en pappa som inte fungerar som pappa för honom, och Hill fungerar inte som människa utåt socialt heller. Du sa här nu när du, det första du sa när jag hade slutat, att du sa att hans att man kan läsa hans diktning, analysera hans diktning precis som drömmar, så att det blir hans självbiografi. Du har ganska lite, med tanke på din profession och så vidare, väldigt lite egentligen i den här boken direkta så där referenser kring drömmar och drömtrevning. För Ekelöf var ju jätteintresserad av drömmar, och många dikter är ju framdrömda rakt av och så vidare. Men du har inte sysselsatt dig så mycket med förhållande dröm och dikt i boken. Nej, jag har inte skrivit så mycket om det, därför att det kräver ett annat sorts arbete än vad det som jag har gjort. Jag har inte analyserat hans dikter så mycket, men däremot så har han själv berättat om drömmar som han har haft och som jag tycker är väldigt signifikativa för den här problematiken. Förföljande, hatisk fadersgestalt och sådana saker som han själv som han berättar om, men inte tar ställning till alls. Och visst, där är, ska jag säga, dikterna är drömmar, så levande drömmar, så att de och där har jag en väldigt stark respekt för att i drömmen kan man uttrycka sånt som man inte kan uttrycka i det vanliga språket med rationalitetens alla lagar, så att säga. Och jag tycker inte man behöver tolka så mycket hans drömmar eller hans dikter, för de är där, antingen så säger de någonting eller också gör de det inte. Sen vissa drömmar vissa dikter har jag gått in närmare in i, klart. Jag inledde med att säga det, och det att jag tyckte att det var viktigt det där att du liksom skriver, jag vill ta reda på hans förhållande till far och mor och andra psykiska och så vidare, och sen så dessutom hur detta gestaltas i diktningen. Håller du med, eller tyckte du att det var elakt sagt att jag, när jag säger att jag tycker att det just det liksom det biografiska, inre biografiska utvecklingen som är den bärande, så att säga, och diktningen är liksom, jag ska inte säga vid sidan av, den är organiskt förknippad med den naturligtvis hela tiden, men känner du själv att det är den undersökningen du har gjort, så att säga? Ja, jag har alltså inte gjort en litteraturvetenskaplig studie, för det har andra gjort väldigt bra före mig, utan jag har velat göra en psykobiografisk studie som jag illustrerar med hans dikter när det behövs. Och som sådan så är det med psykobiografi är ju någonting annat än en vanlig biografi, en litteraturvetenskaplig biografi. Och därför har jag inte haft något krav på mig att vara fullständig, att lyfta in till hans mest kända och älskade dikter från 40- och 50-talet. Jag har inte alls försökt vara fullständig här. Utan... Men vad är det anledning till att han skriver det om en diktare? En psykobiografisk studie? Det är därför att man tycker att
man inte förstår honom annars. Jag har skrivit om Strindbergs Inferno och kris, som är fantastiskt tycker jag, från att han verkar som han helt ändrar personlighet före kontra efter sin mitt livskris som Inferno är. Och då att försöka hitta nycklar som ger kontinuiteten framåt och bakåt här, det tycker jag är en då måste man ha, eller då har man så nytta av, man också har en kompetens med den psykoanalytiska teorin till exempel. Och även får man ju skaffa sig också den kompetensen med att veta någonting om vad som sker i tänkandet under de här åren när det här sker, så att säga, i det yttre kulturella tänkandet, i det okultismen och sånt där som i Strindbergs fall. Och där tyckte jag då att det här kunde vara bidra på något sätt. När det gäller Gustav Fröding så jag såg, tycker jag, väldigt mycket hans väldigt ambivalenta kvinnobild här, som där man ibland sentimentaliserar honom, plus då sen blir han sinnessjuk. Det finns ett starkt samband mellan hans bilder på kvinnan tidigt och sent, hur han förlorar eller mamman försvinner ur hans liv när han är 3 månader och kommer tillbaka efter när han är 9 månader, och då har han alltså också då vill hon inte ta till sig honom heller, så att hans tidiga väldiga trauma med modersförlusten det finns ju kvar i hans väldigt skakiga förhållande till kvinnor. Han romantiserar kvinnan, idealiserar, men kan bara ha en relation, och det får vara med prostituerade som man betalar och som man inte behöver stå i skuld till. Va? Och det tyckte jag också var när man då som psykoanalytiker och psykiater då, tycker man ser de här sambanden, så känns det viktigt att få berätta om det. Va? Etc. Ja. Jag märker att det börjar skruvas på sig här lite grann, och det beror ju inte på att det här är ointressant, utan det beror ju på att det är så vansinnigt tryckande klimat här. Men jag tänkte om du bara kunde, och det är ju eftersom jag medvetet avstod ifrån att referera det, skulle du kunna berätta lite om din läsning av, alltså ja, om den läsning som du gör här i boken av divandiktningen på något slags sammanfattande vis? Ja, det är ju svårt, men det som är för mig det viktiga, det är när man ser den första delen, första av Mgyon, hur det här är en man som är starkt, det är Gunnar Ekelöf själv, har han sagt gång på gång, va? Och att han har ett trots som gör att han hålls fången av den fursten som bestämmer där nere i Mellersta Östern där de bor, och som har honom fången, och sen ska han släppas efter en 5 års fångenskap, och när han gör det så ska han först kastreras, och det är en otroligt smärtsam och plågsam och intensiv skildring av det här, alltså den kastrations skeendet, och så bländas han också. Och här kan man också se de klassiska myterna med Oidipusmyten som bländningen, och fadersgestalten som straffar honom för hans upproriskhet. Och sen när han har undergått det här så kan han ta som hand utav kvinnor till olika slag. Så det är det som följer upp här utav hur en sköka, hur en moder, hur en dotter tar hand om honom, och så att säga, han har på något sätt sonat ett brott, och det gör att han sen kan få någon slags, om en fantiserad kärleksupplevelse som är mycket intensiv, och det är soningen och det är bländningen som också gör att han plötsligt kan tvingas att se djupare. Det här är ett sätt också att den som inte kan se med sina ögon, han blir tvungen att se inåt istället. Och här blir han det här är hur konsten
förlöses så föds i honom. Alltså han, konsten blir en ersättning för det som han inte har för övrigt omkring sig just nu. Och det har att göra med hans åldrande också. Men det var en trilogi, är ett åldrandets person som skriver om det här. Det är någonting som är kört, något som är förbi. Och det är bara i drömmen som det lever längre. Så att det är de tankegångarna som jag försöker att vaska fram ur denna mycket, mycket oändligt rika diktning.